Sabar. Haha. You can't do that to me. I'm invincible. Can't touch this thing. I did it. Dude. Du kan inte använda dem. Så det står this mod has been deprecated. Så du kan bara ta bort allt det. Die, die, die. Breathing heavily. Det kommer ännu mer efter. Oh my god, help me. Det är 7 av dem. Det är 14. Lord, deliver us from evil. Varför har du så många? Jag vet inte vad jag skulle göra med dem. Stoppa dem här. This is gonna take an hour, like, for real. Vänta, vad lägger de sig någonstans? I mätt alltså jag bara något sånt där trycker om och om igen. Emily, kan du bara köra oss? Kill me! Kill me! Vad gör du? Buggar. Jag blir så ful för. Jag orkar inte. Med min lilla yxa höll jag tills jag blev stel. Bordet fick hack, ett golvet frack, men nöten den är hel. Jag kan inte få upp min kokosnöt. Inte ens med hammare och spik. Var väg nu har små gropar här och var. Det är bara kokosnöt. Jag måste ha sniper på ryggen. Trumpet guy. Där kommer den rätta. Hej. Åh nej. Vad här? Kanske har du det dit. Shoot the cancer. Oh jab. What the fuck? Vad är det här? Du har kommit ner i väggen. What the fuck? Oh, så du kan stoppa. Get fucking destroyed. You fucking idiot. Sen sa han ner. Ja, det är bra. Fortsätt så Sara. Oj, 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 hej, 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 hej,
Vem, vem. Vem. Hej, hej. Vem, vem. Okej, nu snart. Är ni med? Ja. 2, 3, 4. Va? Vi bara väntar på det hela eventet nu, eller? I'm on my way, dude. Kom och ta mig då. 10 sekunder. 10 9 8 7. Jag blir stressad. 5 4 3 2 1. Åh, millennium 2. Jävlar alltså, jag hörde ditt skrik ut i köket. I will fight you back. Den här musiken är... Åh jävlar vad jag nästan dog. Okej, vänta. Sätt fram min sniper, ska jag kolla på dig. Jag ska slå på OB. Come on. Oh. Hello, ska jag vänta, hur fan kom jag dit? Here she comes! Nice! Något ljus på andra sidan här, och jag vet inte om det är rätt, men... Jo, det går att stå på andra sidan! Jag står på andra sidan! Du måste bara vara jävligt försiktig. Hoppa på den lilla kanten här och sen så måste du liksom loopa runt. Ser du vad jag menar? Ta min hand då! Ta min hand! Ta min hand! Jag står på någonting! Ta min hand! Ja! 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 Jävlar vad du flyter! Hallå, kom ner! Jag ser ju ingenting! Det är jättemörkt! Vänta, fler! Och just det, den sprängs också! Aj! Tack Koffe, du är så snabb. Jävla vad damage. Ah! Oj, nej. Jag dog. Oj, jag höll på att dö också. Men hallå, hallå. Jag kunde inte ta den där snipe. Det var en konstig vinkel med han. Alltså fan vad vårt team förlorade på Mose. Men nej. Ja, det här går fan inte bra alltså. Men vad håller ni på med? Kolla på det här. Röster du honom? Oj, han dog direkt. Jag mobbar mig. Nej, jag vet inte vad med det. Nej, varför lämnar du för? Jakob, snälla. Mobbning på hög nivå. Nej, vi älskar dig, kom tillbaka. Åh gud, det var jobbigt. Det där var jätteroligt, tack Jakob. Så akta för lasern nu. Jag måste tajma den här nästan väl, annars blir du grillad sådär ja. Det är ju bish. Senpai-san! Ikuzoi! Jojo! Hai! Kuruerzo! Sato! Oetsuki no hodo hito! Kawabe! Kutai no hagon! Sendou hagon! Overdrive! Jukes, lol.
Jag dog. Nej! Åh, skojar du med mig? Jag var seriöst i den här portalen och så sprängdes jag. Men om vi fortsätter springa så är det warp. Din kropp kom glidande! Alltså nej! Check this. Check this out. Ja! Åh, nailed the landing as well. Au, au, au! Hörrni, följ mig, jag tror vi ska hit. Jävlar, vad är han ens? Vad är du? Han är på andra sidan. Han står på typ yxan och där, fan vad cool. Vad fan håller du på med där? Stanna där. Nej! Oj! Dude, shit! Jag ultar lite överallt så det kommer ännu mer orbs. Ja, jag ser det, jävlar. Get this boy. Ja, nu har vi på mig. Så där vi ser fram. Det finns en skit här. Vill du ha lite hjälp där, eller? Ja, ni Geet! Kan man börja titta på att hoppa ner. Såg du det där, eller? Nej. Hallå? Den jättestora känken. Di-di-di-di-di. Garb. Oj, jag missade. Nej. Jag hoppar den spelet ibland. Vi båda två missade samtidigt. What? Den kläms emellan. Hallå? Kan jag få finisha en? Nej. Den här kommer jag... Okej, ta den här killen då. Oj. Hallå? jag sköt ett skott, jag trodde att han skulle dö, okej? Okay? Aj, så de inte ställa, jag är en gammal svensk. Som Micke. G60, snurr, kniv, aj, jag trillar! Jävlar, fan vad nära. One more hex incursion soundly prevented, but there will be more. There's always more. Jag älskar att jag typ sitter och dricker kaffe och ingen märker någonting. Jag har suttit där hela tiden. Ja, jag tänkte bara att du var dum. Vi har inte ens kommenterat på att du inte är. Asså, oj, nu får ta med dig i bordet. Asså. Ja, nej, han slog ut mig jättelångt. Hjälp mig! Hej då, koffe. Vilket dricker kaffe. Season rank up. Yes! Det är bra. Skumpåse. Skumpåse. Pyttolina. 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 Aj, what the fuck? Vad hände? Jag tror att skeppet landar på honom också. Nej, skeppet kommer ur marken och dödar mig. Fått ingenstans. What the fuck? F10. Oj! Oj! Han kom båda två! Vad hände? Ja men för helvete Oliver, du är alltså jävla dumma i huvudet! Det var där jag dodgade in! Åh, akta dig! Åh, första parketten var värt alla pengar. Oh fuck. Oh
Only boomers play badminton. Didn't you know this? My days. It's in the name badminton. Badminton. Badminton är skitkul, ja. Okej, boomer. Okay, boomer. Ja, jag älskar badminton. Det är fan vad nice. Jag försöker få, jag har typ försökt, jag vet inte hur många gånger jag försökt få Micke att typ spela badminton med mig, men han vägrar. En gång. Nej, inte en gång. Sen vi köpte det jävla... Så har jag typ föreslagit det jättemånga gånger. Och du bara, nej, kan vi inte göra det en annan gång? Okej, boomer. Jag har inget bättre svar. Okej, boomer. Det är oss nice på såhär svaga fiender. Oh, gud, sån jävla såhär crowd clearer liksom. Och jag misstryckte! Ja. Jag kommer att alla musikvideos har typ såhär en talking bit. Eller hur? Innan låten börjar. Kan inte alla bara hålla käften? Vad spelar en jävla musik? Fan! Var är ni någonstans? Ser inte er. Där är ni. Jävla coolt det där är liksom. Cold Terminus. She's adorable. Varför står du och stirrar på katten? Är det svårt att bestämma dig? Jag kunde inte bestämma mig! Du hör det? Fuck you! Get out! Get out of our fighting, man! I want you here! I want you! Va? Hallå? Va? Varför kickar du mig för? Hallå? Men... Okay. Oi, yeah. I see how it is. I guess I'll go to the dreaming city by myself. Bye. Bang. Oh, yeah, she's king. Ah, she can. She's king. Om du fortsätter liksom. Ah, jag dör. Jag literally såg din prick försvinna från kartan. Det bara blup. Ja, ah, ja, hon dog. Vänta, Emily, Emily. Emily, är du med? You can't oh my god! Okay. Oh no! Fuck. Come Emily. Oh fuck, de spawnar fler! Thank you! Nej! Oh no! Okej Emily, jag har dig. Oh nej, jag spawnar fler! Den som hade bollrummet sa först, sen sa Oliver och sen så säger du sist. Okej. Okay. Mm. Så hon kommer säga en symbol, till exempel typ fish left eller någonting. Okej, okay, nu är det bara Olivers kvar. Ja. Nu är det Stenrum. Då går jag till Emilys. Okej. Okay. Ah! Jävla flög! Sorry. Skogen är öppen. Nej, okej, jag klarar det här, det är lugnt. Jag klarar det, okej, bra. Så ser man bakgrunden typ så här. 20 minuter när jag väntat på dig. Och bara, nej, vad snäll. Jakob, sluta med det här. En fyka, liksom. Okej. Är det bone boogie som gäller, eller? Ett! Ja. Två. Och så räknar vi till tre, va? Ja. På tre trycker vi. Ja. Okej. Okay. Ett. Två. Tre. Ja, nice! Dude, easy, eller? Easiest dance of my life!